profet. Det är ett spännande tema, eller hur? Det har ni gått igenom. Om två kungar och profet, vad hette de nu? Vilka var de? David, Saul och Samuel, så var det. Vet ni vad? För länge sedan fanns det en ung pojke som Gud kallade genom att låta honom höra Guds röst, precis som du och jag hör min röst nu. Han kallade en ung pojke som fick höra Guds röst väldigt tydligt, väldigt naturligt. Precis som du hör mig, så hörde han Gud. Han var utvald att bli en profet av Gud. Den här mannen, han växte upp och alla runt omkring honom förstod att Gud verkligen talade genom honom. Han blev både en andlig ledare och en fysisk ledare för hela landet. Han blev både en domare och profet, alltså han fick både bestämma hur man gjorde saker, man avgjorde saker mellan människor, men också över krigsmaskineriet och så vidare. Det var både en domare och profet. Han hette Samuel. Samuel, han ledde landet både genom att undervisa och att vara domare i svåra frågor. Under hans tid så skyddade Gud landet för fiender. Det blev krig, men det blev också väldigt lugnt när han fick sitta och bestämma och höra från Gud. Under hans ledning blev landet en trygg och bra plats att bo på. Men så hände ju det som hände oss alla. Samuel, han blev gammal. Och när han blev gammal så tänkte han att jag klarar inte av att göra det här själv längre. Så han tänkte, jag sätter mina söner till hjälp. Jag tar med mina söner, de får hjälpa mig att vara domare över folket. Problemet med det här var ju bara att de här sönerna, de hörde ju inte Gud likadant som Samuel. Så de tänkte att det inte är så noga, så de tänkte liksom att det, ja men här kan, när jag är domare här så kan jag ju vinna lite på det här, jag liksom kan fiffla till mig lite pengar av den, jag kan lura mig lite av den. Och så bör de göra orättfärdiga saker inför Gud, saker som absolut inte var bra. Folket tittade på det här och sa här, det här är inte bra, de här sönerna kommer att leda landet illa. Vad ska vi göra? Samuel är gammal och Det här kommer inte fungera. Så började de titta runt omkring, länderna runt omkring, så tänkte de så här. Varför ska vi ha en profet? När du tittar på de andra, de har ju en kung. En kung, när det blir krig så drar kungen ut Samuel, han bara ben. Alltså vad ska vi med en profet till? Så när vi tittar på alla andra så, vi vill vara som dem. Vi vill också ha en kung istället. Så att de gick till Samuel och så kom de och sa då att Samuel, vi vill också ha en kung. Vi vill vara precis som alla andra folk. Samuel gick då inför Gud och frågade, vad ska jag göra? Gud, du hörde Israels bön. Under alla dessa år har jag varit domare och ledare för detta landet. Och det har alltid gått bra, Gud. Du har alltid hjälpt mig. Men nu så räcker väl inte det längre för dem. De tycker de ska vara som alla andra folk runt omkring oss. De vill ha en kung över sig som ledare, Gud. Gud, vad ska jag bara göra? Vad ska jag säga till dem? Herren svarade då honom att det folket har gjort är inte att förkasta dig, Samuel. De har förkastat Gud själv. De vill inte ha Gud som kung, utan de vill vara som alla andra folk. Så Gud säger att jag ska låta dem få som de vill, för Gud är ju ingen diktator. Men han säger till Samuel att varna folket för vad en kung kommer att göra med dem. Lyssna, Israels folk. Jag har lagt fram er en begäran inför Gud och han har svarat mig. Herren varnar er för att sätta en kung över er. Ni måste förstå att en kung kommer ta skatt ifrån er, från det ni har jobbat ihop. Han kommer ta era söner och göra dem till soldater. Han kommer ta era döttrar och göra dem till arbetare. Och en kung kan aldrig hjälpa oss som Gud har hjälpt oss.
Men folket svarade, både Samuel och Gud, nej, men vi vill ha en kung. Vi vill inte vara liksom annorlunda än alla andra. Ni vet själv, det är inte lätt att vara annorlunda. Men man vill ju smälta in, så vi vill också vara som alla andra. Så Gud säger till Samuel att ta ett oljehorn och bege sig till en by. Där ska jag få träffa den man som Gud har utsett till kung istället för både sig och Samuel. När han kommer till den här orten så finns det en inflytelserik familj på den orten. En mäktig man som det står om honom. Han hade en son som var ung, ståtlig, mycket vacker. Dessutom var han huvudet längre än alla andra. Han hette Saul. Saul. Herren smörjer dig till kung över Israel. Gud är nu med dig. Gå och gör det Gud inger dig att göra, och du kommer att lyckas i Herrens kraft. Så blev ju Saul kung över det här landet. Men så gick det inte så jättelång tid förrän de blev anfallna av fiender, för nu var ju inte Samuel kung längre. Och inte Gud, utan då blev det anfall av fiender. Och Saul var ju tvungen att gå i strid för sitt folk. Och det gjorde han. Och de vann ju segrar. Men det hände flera gånger att Saul inte riktigt gjorde precis som Gud sa till honom. Utan han var rädd för vad folket skulle tycka. Detta var Sauls stora svaghet. Istället för att lita på Gud så böjde han sig för vad folket ville. Och på ett sätt så var han ju ett folkets val. De ville inte ha Gud som kung, utan en som alla andra hade. När det gått länge, och Saul hade gjort detta gång på gång, så säger Gud att jag vill inte ha kvar Saul som kung. För han kommer att förstöra alldeles för mycket genom att låta alla få som de själv vill. För då försvinner ju Guds beskydd och hjälp. Vid ett sånt tillfälle så talar Samuel, Gud till Samuel, och så möts Saul och Samuel. Saul, vad håller du på med? Du gör tvärt emot vad Gud säger till dig att göra. Vet inte att Gud kommer ta bort ditt inflytande över det här landet om det fortsätter så? Du, det var folkets fel. De klagade. Jag gjorde det som de ville. Jag försökte göra precis som Gud har talat genom dig till mig. Men de klagade och klagade. Folket, det är du som är kung. Vet inte att när man gör sin egen vilja istället för Guds vilja, det kallas för uppror, och det är mycket allvarligt. För Gud säger att det är en trolldomssynd. Istället ska vi lyssna på Gud och lyda honom och göra som han säger. Du har inte gjort det, Saul. Därför har Gud förkastat dig, för att du har förkastat Guds ord. Förlåt, Samuel, men du, kom så ska vi tillbe tillsammans, kom. Saul, jag vill inte. Du har förkastat Herrens väg och Herren har förkastat dig så att du inte kan vara kung längre. Samma, jag har vad du säger, men kom, ska vi tillbe till vår Gud tillsammans. Kom så ska vi visa för folket. Visa mig din ära, jag får känna för folket. Och visa så att de inte får kasta mig. Kom så ska vi tillbe tillsammans. Så lyckades Saul få Samuel att inte avslöja vad Gud hade sagt. Han var så rädd för vad folket skulle säga och göra om de fick reda på det. Men efter att de hade skilts åt så sörde Samuel över Saul. Han var så ledsen över att Saul inte ville ta Gud på allvar, utan satte vad folk i allmänhet tyckte högre än vad Gud tyckte. Samuel var så bedrövad att han ville inte träffa Saul flera gånger. Men Gud talade till Samuel och sa, hur länge tänker du sörja Saul? Jag har utsett en annan kung av Israel. Gå till Betlehem, ta oljehornet med dig, så ska du där få veta vem det är. Så Samuel vandrar till Betlehem på Guds uppdrag. Där hittar han Isai, som har 8 söner. Han förklarar att Gud har utsett en av hans söner till att bli Sauls efterträdare. Isai blir jättestolt och jätteimponerad och tar fram sin äldste son som liksom har arvet framför sig. Och tänker att det här är ju jättebra. Vilka förmåner jag kommer få när jag blir liksom in i kungasläkten. Så han låter sin äldste son träda fram inför Samuel.
Oj, vilka stor och reslig och fin man. Det måste vara den som Gud har utvalt till att bli konung av Israel. Han är det nog. Han ser ut som ett riktigt kungaämne. Men Gud säger till Samuel, du tänker fel, Samuel. Du ser till det yttre som de flesta människor. Men Herren ser till hjärtat. Nej, Israel, det är inte han Gud har utvalt. Så Israel, han tänker, jaha, okej, då är det min näst äldste son. Så han för fram honom inför Samuel. Det är inte han heller. Det var ju märkligt, tänker Israel, så tar han sin nästa son och för fram honom inför Samuel. Nej, det är inte han heller Gud har utvalt. Och så tar han fram nästa son också. Nej, inte han heller. Och så gör han med alla sina sju söner. Israel, har du inga fler söner eller? Ingen av dessa har Gud utvalt. Jo, säger Isai, jag har ju faktiskt en till, men honom har jag inte ens tänkt på. Hämta hit honom direkt, vi äter ingenting förrän han har kommit hit. Han är den yngste, den minsta av alla, han vaktar fåren. Men så kommer David, en ung, vacker pojke. Med rödlätta kinder och två vackra snälla ögon. Han ser verkligen inte farlig ut. David, Gud har utvalt dig. Herren smörjer dig till kung över Israel. Se, Guds ande kommer att komma över dig för att ge dig vishet och kraft att göra hans vilja. Guds ande kommer över David. Från den dagen började han utveckla sina förmågor. I Guds ande finns det många dimensioner och han började bli mångfacetterad i det han kunde göra och uttrycka. Han började skriva sånger och sjunga fina sånger, fina dikter, och faktiskt så hittar du en hel del av dem fortfarande i Psaltaren i Bibeln. Han blev också en duktig talare och en väldigt frimodig gudsman som rörde vid Guds hjärta. Han hade en speciell egenskap som gjorde honom framgångsrik. Det var nämligen att han gjorde alltid vad hans pappa bad honom om. Det står ju faktiskt i Tiguds bud att vi ska ära vår fader och moder, för det ger ett löfte om ett långt liv. Så när hans pappa sa att han skulle vakta fåren, då gjorde han det. Både på dagen och på natten utan att klaga. Och när det kom en björn och ville ta ett får, då sprang han till David åt andra hållet. Nej, då attackerade han björnen och tog tillbaks fåret. Och han gjorde likadant till och med lejon. Han tvekade inte, för han litade på att Gud var med honom. En gång blev landet invaderat av fiender. Och en väldig man trädde fram, som var över 3 meter lång. Han skulle inte få plats här inne. Han var en skräckinjagande syn. Och han liksom hånade och ropade och liksom uttalade hemska saker och liksom skämde ut alla som såg när han kom i närheten, för de blev så rädda. Han hette Goliat. Han hånade hela Israels här och ropade och tyckte att de var fega, för ingen vågade stå upp mot honom. Väldigt märkligt när han möter någon som är över 3 meter lång. Men David bestämde sig för att möta den här Goliat. Han hade inget stort svärd eller en stor pilbåge. Det enda han hade var en stor tro på Gud. Goliat hånade David när denne kom emot honom och sa att han bara var en liten loppa, en hund. Var det här det bästa som Israels här kunde få fram? Då svarade David: du kommer emot mig med stort svärd och en lång lans. Du har hånat Herren, inte mig. Gud ska slåss mot dig och jag. Så tog David fram en slunga och en sten. Och han svingade den där slungan och träffade Goliat mitt i pannan, så han svimmade av och föll framlänges. Och den dagen vann Israel en enorm seger över dessa fienderna.
När tiden gick så blev ju David kung i Israel, precis som Gud hade sagt. Under hans tid blev Israel oerhört stort, inflytelserikt. David byggde städer, ordnade en armé och byggde upp hela nationen. Han fick landet att blomstra och byggde upp system för handel, militär och utrikeskontakter. Han var en duktig diplomat och så vidare. Han byggde upp landet och det blev väldigt mäktigt land för sin tid. Runt omkring sig hade David visa rådgivare och profeter som han lyssnade på. De hjälpte honom att fatta både kloka och gudomliga beslut. Men ni vet, David, han är också en människa. Så han gjorde många misstag och många fel. Men han hade två saker som var skillnad, som var annorlunda. Varje gång han gjorde fel så ångrade han sig och bad Gud om förlåtelse. Sen lyssnade han alltid på vad Gud sa och visade hur han skulle göra. Det var det som gjorde att David än idag räknas som Israels största kung. Om man jämför Sauls misstag med Davids misstag så skulle vi nog kunna säga att i våra ögon var Davids misstag och synder större än Sauls. Ändå var det David som byggde upp landet med Guds hjälp. Gud övergav inte honom och förkastade inte honom som han gjorde med Saul. Trots alla hans djupa och svåra synder, vad var skillnaden? Varför kunde Gud förkasta Saul men behålla David? När egentligen David gjorde värre saker än vad Saul gjorde. David hade ett mjukt hjärta som erkände sina fel och synder och bad om förlåtelse. Förlåt mig Gud, jag har gjort fel. Jag har syndat mot dig, jag har syndat mot människor. Hjälp mig, ta bort den skuld som jag har inför dig. Och hjälp mig att inte falla tillbaka i det och göra samma misstag igen. Davids hjärta var öppet och längtande efter Gud. När han syndade och gjorde misstag så kände han det. Och då ville han bli av med skulden som han var på. Och han omvände sig från djupet i sitt hjärta. Efter varje synd och misstag så ändrade han sig och gjorde inte om samma synd igen. Det var just det som Gud menade med att David var man efter Guds hjärta. Du vet, Gud söker dig. Gud söker mig. Inte i första hand för att vi ska klara av det. Inte i första hand för att vi ska leva utan misstag och utan synder. För det klarar ingen. Men vi ska göra så bra vi kan och hela tiden bli bättre. Men det viktigaste är att Gud söker våra hjärtan. Vill vi verkligen ha med honom att göra? Eller vill vi ha Gud på lagom avstånd? Saul hade Gud på lagom avstånd. David hade Gud inne i hjärtat. Vad vill du ha? Vad vill du vara? Vad vill du vara med Gud? Ska det vara lagom avstånd? Så att det ser bra ut inför folket? Eller vill du ha som David Gud nära i hjärtat? Det valet är ditt.